Jag har sett så mycket. Och du, Anton Hinsson. Jag kommer snacka lite allvar med dig. På våran andra värld tillsammans byggde du massa. Du byggde stora fängelsen. Och du trodde att det var värt någonting. Men det var det inte. Vet du varför? För ingen kom dit. Ingen hade ett hus där. Det var nästan meningslöst. Den enda gången när folk kom dit var när du spärrade in. Du spärrade in mig där. Du ljög för mig. Du torterade mig. Och just det vad? Jag är fortfarande här. Jag är fortfarande det största hotet du kommer möta. Jag ser att du tittar i boken. Det är nya skor. Lyssna. Jag vet att du är en upptagen person. Och jag vet att du egentligen inte ville komma hit. För att vi båda vet att du inte gillar mig så mycket. Men Ulbricht, du är anledningen till att den här världen kommer att sluta som alla andra världar. I kaos. Det var du som sprängde upp mitt land. Det är du som går runt och dödar mig på den här världen utan anledning. Ingen kan lita på dig för att du backstabbar varannan sekund. Varför tror jag bad dig möta mig på det här berget? För att du inte skulle kunna fly så snabbt. Utan att ha fall damage. Tro mig, jag planerar saker innan. Och jag vet att du har massa string potions och annat i ditt inventory. Du kommer ångra att du lyfte ett finger mot mig. Och nu tänker du, vad ska jag göra nu? Sagt. Du kan inte göra någonting. Du är körd. Du kan inte fly. Du kan inte stoppa det som kommer hända. Eller va? Jag fick den där ifrån. Anton är här! Ah! Elliot, döda mig inte snälla. Elliot, jag kan ha dött med alla mina saker. Det är därför jag går runt såhär. Elliot, Adam är där. Adam vet jag för alla mina saker. Han fixar potions! Alltså, jag tycker vi är så här, Adam. Kom igen. Adam, du kan få hans rustning om du vill.
Jag la den i enderchesten, jag la den i enderchesten. Slå mig inte en gång till! Slå mig inte en gång till! Adam!